upp en porraffär i Malmö. 16 personer, de flesta unga kvinnor, greps när de blockerade ingången till butiken. Och det blev bråk när polisen skulle försöka få dem därifrån. De gripna är misstänkta för våldsamt motstånd och grov skadegörelse. Svenska SFOR-soldater i Bosnien hotas till livet efter mordet på Dragan Joksovic på Solvalla för några veckor sedan. Den mördade var vän med den ökände serbiska krigsherren Arkan, som nu har lovat att hämnas vännens död på just svenskar i Bosnien. Det är den här mannen, Arkan, den internationellt efterlysta rånaren och en av de mest fruktade krigsherrarna under kriget i det forna Jugoslavien, som nu hotar att döda ett stort antal svenskar i det forna Jugoslavien och i Sverige. Ett hot som tas på allvar. Ja, vi anser att varje gång sånt här hot kommer från polisens sida eller vidarebefordras från polisens sida, så måste vi självklart se till att all vår personal har kännedom om det. Orsaken är att Arkan vill hämnas mordet på sin gode vän Dragan Joksovic. Dragan sköts ihjäl på Solvalla i början av februari av en 20-årig man som omedelbart greps på mordplatsen. Men enligt Dagens Eko anser Arkan att det är den svenska säkerhetspolisen som ligger bakom mordet och vill därför hämnas. Det finns cirka 500 svenskar i Bosnien idag, främst i de svenska SFOR-trupperna i Tuzla i norra Bosnien, där även Arkans soldater, tigrarna som de kallar sig, fortfarande finns kvar. Vi har fått informationer om det här hotet och att det kommer från Arkan. Vi bedömer ju alla hot allvarligt och det riktas ju hot mot den svenska bataljonen då och då. Men hur vi har bedömt det här och vilka åtgärder vi har gjort, det kan jag inte kommentera. Nigerianska trupper som ingår i en samafrikansk fredsstyrka finkammade idag Sierra Leones huvudstad Freetown efter juntasoldater som dröjt sig kvar. Den senaste veckan har den samafrikanska styrkan tagit kontroll över Freetown. Styrkan ska nu återinsätta den demokratiskt valde ex-presidenten Kaba. De flesta i den avsatta militärjuntan uppges ha gripits i grannlandet Guinea. Och så vädret imorgon söndag. Götaland får halvklart till mulet, 5-9 grader varmt. Svealand halvklart och 1-6 plusgrader. I Dalafjällen ett par minusgrader. I Norrland blir det klart till halvklart från 4 minus till 2 plus. Längst i norr 10-15 grader kallt. Och nu önskar vi god kväll.